Kammaren övergår då till att debattera miljö- och jordbruksutskottets betänkande nummer 5, genomförandet av EU:s ramdirektiv för vatten. Ordet för anförande går först till Markus Selin, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Centerpartiet har här lagt ett så kallat utskottsinitiativ i riksdagens miljö- och jordbruksutskott om genomförandet av EU:s ramdirektiv för vatten. Vi socialdemokrater yrkar avslag till utskottsinitiativet och till detta betänkande nummer 5. Bifall till reservation nummer 1. Syftet med utskottsinitiativ i riksdagen är att rätta till mindre saker i regeringens arbete eller att ha en mycket bred majoritet för att göra något som det finns tidsnöd kring. Inget, fru talman, inget av detta ryms i Centerpartiets utskottsinitiativ och spär på den våg av utskottsinitiativ som just nu vi bevittnar i Sveriges riksdag. All lagstiftning bör genomgå samma högkvalitativa beredning och remissbehandling. Missbrukar man användningen av utskottsinitiativ så finns en uppenbar risk att viss lagstiftning genomförs summariskt och utan beredning. Jag förstår att det finns lust och vilja med utskottsinitiativ för enskilda ledamöter och partier för att få framställa sig i lite bättre dagar. Men långsiktigt, fru talman, så undergräver det här allmänhetens förtroende och tilltro till lagstiftningen. Riksdagens konstitutionsutskott fastslog för första gången redan för över ett halvt sekel sedan att utskottsinitiativ ska användas med varsamhet och dessutom bör politisk enighet eftersträvas. Därför var det tyvärr inte heller oväntat att vi kunde följa Centerpartiets lagda utskottsinitiativ i media och på digitala plattformar innan vi i riksdagens miljö- och jordbruksutskott fått chansen att jobba med frågan. Här bröts även en annan viktig praxis att vi i våra utskott kan vänta med att göra diverse utspel innan utskottet har fastställt vad vi vill. Detta är såklart för att respektera demokratin, delaktighet, frågornas vikt, berörda intressenter såsom folkvilja. Flera frågor i detta utskottsinitiativ berör inte heller miljö- och jordbruksutskottets primära ansvarsområde. Riksdagens näringsutskott hanterar energislag, den svenska elproduktionen inklusive vattenkraft som främst varit i fokus under detta utskottsinitiativ. Härtill hanterar riksdagens civilutskott en stor del av vår vattenlagstiftning. Fru talman, EU:s ramdirektiv för vatten är bred, djup och relativt komplicerad materia som fastställdes för första gången år 2000 och antogs i svensk lagstiftning år 2004. Syftet är att bevara och förbättra vattenmiljön i grund- och ytvatten. I direktivet motiveras att vatten inte är en vara, vilken som helst, utan ett arv som ska skyddas, försvaras och behandlas som ett sådant. Trycket på vattenresurserna ökar ständigt med större efterfrågan på vatten av god kvalitet för alla våra samhällssyften. Genom direktivet ställs krav på EU:s länder att forma en förvaltning av sina vatten för att minska föroreningar, främja hållbarhet och förbättra ekosystem som är beroende av vatten. Grunden i vattendirektivet är att vattenkvaliteten inte får försämras. Av Sveriges 16 miljökvalitetsmål handlar hälften på ett eller annat sätt om våra vatten. Dessa mål har vi, eller åtminstone haft, bred uppslutning bakom i Sveriges riksdag.
Många av målen rymmer ofta målkonflikter och vattenanvändningen är en central fråga för till exempel vår livsmedelsstrategi, energiproduktion och den av riksdagen fastställda miljömålen som ska harmoniera. Fru talman, huvuddelen av de sjöar och vattendrag som finns i Sverige, cirka 60%, når inte den kvalitet vi vill. Det vill säga att dessa har inte en ekologisk god status. Alltså bedömningen av läget av växt- och djurarter. Antal vattenförekomster i Sverige är kring 27 500. Sverige är EU:s tredje största land. Sverige är vattenrikt och EU:s enskilt sjörikaste land. Över 20% av EU:s vattenförekomster och nästan 40% av EU:s sjöar finns här i Sverige. Fru talman, många arbeten såsom statliga offentliga utredningar har i Sverige berört vatten, vattnets förvaltning och dess organisation. Vi socialdemokrater anser, precis som regeringen, att löpande avvägningar mellan effekter på miljö och samhällsmål är viktiga i arbetet med vattenförvaltningen. Gemensamt för samtliga åtgärder är att de ska bidra till att miljökvalitetsnormerna för vatten ska uppfyllas. Enligt vattendirektivet får medlemsstater även klassa vatten som kraftigt modifierat och ta möjligheter att besluta om mindre stränga krav. Det har genomförts i svensk vattenförvaltning. I syfte att se över och belysa hela den nuvarande organisationen av vattenförvaltningen tillsatte regeringen även en utredning där utredningens betänkande just nu bereds inom regeringskansliet. Energiöverenskommelsen utgör en gemensam politisk färdplan för en kontrollerad övergång till ett helt förnybart elsystem. När det gäller vattenkraft innebär överenskommelsen bland annat att Sverige ska leva upp till EU-rätten och dess krav på vattenverksamhet. Regeländringarna kring miljöanpassning av vattenkraft trädde i kraft 1 januari 2019 och sedan dess ska vattenförvaltningen fullt ut använda alla möjligheter som EU-rätten ger avseende undantag och förklarande av vatten som kraftigt modifierade och ta möjligheter att besluta om mindre stränga krav. Det är vattenmyndigheternas ansvar att ta fram åtgärdsprogram för Sveriges 5 vattendistrikt. Och det har även gett regeringen möjligheten att pröva åtgärdsprogrammen. Resultatet av pågående beredningsprocesser bör alltså inte föregripas av ett utskottsinitiativ. Det är högst rimligt att regeringen prövar åtgärdsprogrammen i god ordning och efter synpunkter från remissinstanser. Med en regeringsprövning kan hänsyn tas till politiska strategier som exempelvis energiöverenskommelsen och livsmedelsstrategin. Vår utbyggda vattenkraft är fundamental för vårt energisystem. Det pågår ett arbete med att modernisera miljövillkoren och att effektivisera tillståndsprocesser kopplat till vattenkraft. I ett annat tillkännagivande från riksdagen till regeringen så sent som förra året uttalas det fortsatta arbetet med att reformera vattenlagstiftningen och vattenförvaltningen som ska behöva vara inriktat på att värna den småskaliga vattenkraften, minska regelkrånget, respektera äganderätten och med effektiva miljöåtgärder till rimliga kostnader. Regeringen har vidtagit många åtgärder med anledningen av tillkännagivandet från i fjol. Arbete fortgår. Direktivet kräver inte en stängning av vattenkraftverk utan undersökande och anpassning om negativ påverkan är betydande. Miljöanpassningar samt bidrag till energiförsörjningen ska beaktas. Vattenkraftens miljöfond har syftet att förena produktion av vattenkraftel med moderna miljökrav. Miljöfonden förvaltar 10 miljarder kronor för att kunna finansiera miljöåtgärder.
Detta följer den nationella omprövningen av vattenkraft med största möjliga nytta för såväl miljön som den nationella tillgången på el. Ägare till vattenkraftverk kan ansöka om pengar för att utreda, anpassa och modernisera sina vattenkraftverk efter miljölagstiftningen. Fru talman, detta utbredda missbruk och nya träsk av utskottsinitiativ riskerar tydligt att ge oss sämre lagtexter. Detta urholkar allmänhetens förtroende för lagstiftningsprocessen. Vår ordinarie väg och den fastslagna ordningen med beredningsprocess har tjänat Sverige väl, och någon annan lagstiftningsprocess bör vi inte använda oss av i Sverige. Vi socialdemokrater vill se genomarbetade och avvägda förslag, arbete för fler jobb, för klimatomställningen, hållbara vattendrag, smart energi och livsmedelsproduktion. Vi socialdemokrater vill se levande sjöar och vattendrag. Sjöar och vattendrag ska kunna vara friska och existera parallellt med skogsbruk, jordbruk, industrier och vattenkraftverk. Det är viktigt att alla vi som använder mark och vatten gör det på ett hållbart sätt. Mot detta kan vi kontrastera detta förslag från Centerpartiet som är undermåligt, forcerat, tar tid från annat viktigt arbete, bryter mot praxis och kommer tyvärr förmodligen inte ge någon effekt alls. Avslag återigen till betänkandet. Tack för ordet och bifall till reservation nummer 1. Tack. Tack för det. Då går ordet för anförande härnäst till Elin Segerlind, Vänsterpartiet. Varsågod. Och hon ser inte ut att vara i kammaren. Och då går ordet för anförande istället till Jakob Olofsgård, Liberalerna. Varsågod. Tack fru talman. Att som ny riksdagsledamot få göra sin debut i kammaren, vad kan vara mer passande än att tala om vattnet? Vad kan man vara mer viktigare än vattnet? Livets vatten. Utan det skulle vi inte vara här. Därför yrkar jag avslag till detta utskottsinitiativ och börja med att yrka bifall till reservation nummer 2. Vattnet är allt vi har. Vi har inget annat. Utan vattnet så finns vi inte. Och jag blir lätt lite existentiell när jag funderar och påminner mig om vattnets betydelse för vårt liv. Vattnet är en fantastisk resurs som måste nyttjas långsiktigt, hållbart och ansvarsfullt förvaltas. Något annat vore ju otänkbart. Och jag vet att alla vi håller ju med om det och tycker inte något annat, utan kan stämma in i en rungande ja till hyllningskör till vårt vatten. Och det är därför, fru talman, som jag blir bekymrad och förbryllad när jag läste det här utskottsinitiativet som ny ledamot i miljö- och jordbruksutskottet, där man talar så och värderar vattnet så högt. Att man nu istället vill undanta åtgärder från att skydda vårt livsviktiga vatten. Det vattnet som jag nyss drack här. Miljösituationen för haven, för sjöarna, för vattendragen, de är kritiska. Vi har detta på grund av utsläppen, övergödningen och exploateringen. Om allt vore frid och fröjd så hade vi inte behövt det här ramdirektivet för vattnet. Om vi hade haft de här i hamnmålen redan om god status för våra svenska vatten, då hade det inte behövts. Men nu behöver vi det. Det är inte enbart ett mål. Det är också någonting, när vi har nått det här målet så ska vi också skydda och bevara vattnets kvalitet. Det här kommer framöver vara en oerhört viktig kamp att utkämpa.
Och därför har jag, fru talman, försökt att förstå det här utskottsinitiativet. Jag har läst och läst och jag har svårt att greppa det här att man inte skulle vilja vårt vatten väl. Och ja, ingen regel utan undantag. Det finns utrymme för undantag. Det finns möjligheter för vattenmyndigheterna att göra dessa undantag i förlängd tidsfrist eller i mindre stränga krav. Men här upplever jag det som att utskottsinitiativet istället för att dras mot målet istället vill dra sig mot ytterkanten och komma så nära som möjligt ytterkanten och tänja tills man nästan ramlar i sjön bokstavligen. För även om ett undantag görs så får det inte försämra vattnet. Vi ska inte tänja på gränserna. Vi ska sträva mot ett mål som vi har satt upp. Och själv har jag, fru talman, funderat över hur omständig, dyr en sån här varje undantagsprocess är. Och det är inte detta som vårt land ska bli känt för i EU. Undantag från att bevara och skydda vårt vatten. I vårt land, med alla fantastiska sjöar, med vår fantastiska allemansrätt, så ska vi inte bli Europamästare på undantag ifrån vattendirektivet. Vi behöver vänja oss nu istället för att ha hårdare krav. Vilket vi inte har varit vana vid innan. Vilket är nytt för oss. Och det är inte konstigare än så. Utan tydliga mål och krav når vi inte förbättring. Och ja, det kostar. Det kostar att förändra, det kostar att förbättra. Det kommer vi aldrig ifrån. Problemet blir då att vi inte är villiga att betala kostnaderna. Och då funderar jag, har vi tappat värdet, förståelsen av värdet av vatten när vi hela tiden vill undanta? Men tack och lov, det finns stöd att söka. 85% av kostnaden. Okej, det är inte 100%, men det är nära. 95% av produktionsbortfallet är mycket nära 100%. Jag som bondpojk uppväxt i Smålands skogar har stort hjärta för små aktörer. Och deras arbete är nästintill ett ideellt och en kamp och ett arbete. Och jag kan förstå att man tänker på dessa mindre aktörer i utskottsinitiativet. Men istället borde det vändas till att man borde kämpa för mer stöd och bidrag för de små aktörerna. Att hjälpa dem mer och bättre istället för fler undantag ifrån att förbättra vårt vatten. För att nå vårt mål om ett bättre vatten krävs det att vi politiker motiverar och inspirerar. Och det är kostsamt och det är hårt arbete att nå till målen. Om vi ser den här viljan och förståelsen, vi upplever den i vårt samhälle nu. Att man vill ställa om, att man vill förbättra sig. De jag lever nära i jord, skog och vattenbruk förstår detta. Människorna vet idag i vårt land att det här är viktigt och vi ska hjälpa dem. Mer, inte mindre. Kraftfullare, inte svagare. Åtgärderna är avgörande. Detta utskottsinitiativ, det sänker ribban. Och jag tror även faktiskt att Centerpartiet skulle vilja vara med att slå Europa-rekord istället på bästa sjöar och vattendrag. Tack för talman. Tack för det. Då går ordet för anförande härnäst till Maria Gardfjell, Miljöpartiet. Varsågod. Fru talman, med riksdagsårets första debattpass så passar vi på att tänka tillbaka lite grann på sommaren. Om att vi fick en IPCC-rapport om klimatet som visade att de extremväder vi ser nu, de är tecken på klimatförändringarna. Och extremväder i form av kraftiga regn, värmeböljor, torrperioder,
Det här skapar stora utmaningar för vattenförsörjningen i vårt land. Och inte bara i Sverige, utan i hela världen. Att genomföra ramdirektivet för vatten fullt ut kommer därför bli viktigare och viktigare. Därför att mer nederbörd och ökad avrinning leder till ökat läckage och transporter av miljögifter och övergödande ämnen. Från såväl jordbruksmark som från våra städer och samhällen. I debatten så ställs ofta klimat mot miljö. Men jag vill ändå så här inledningsvis slå fast i den här debatten att vi klarar inte klimatomställningen bättre om vi också förstör vårt vatten. Centerpartiet tar stöd ändå från yttersta högerkanten för att försämra vattenstatusen i sjöar och vattendrag i Sverige. Det är faktiskt fler åtgärder, inte färre åtgärder, som behövs för att vi ska klara våra sötvattensresurser i framtiden. Vi politiker i Sveriges riksdag måste stå upp för miljökvalitetsnormerna. Vi måste stå upp för Miljösverige som vi har byggt upp från Sveriges riksdag för att just skydda en av de viktigaste ekosystemtjänsterna, rent vatten. Fru talman, jag var precis som Markus Selin oerhört förvånad när Centerpartiet kom med sitt utskottsinitiativ här i slutet på vårterminen. Låt mig säga att hela hanteringen av det här ärendet har varit dålig, skulle jag vilja säga. Huvuddelen av de här frågorna borde egentligen ha hamnat och hanterats av andra utskotten, miljö- och jordbruksutskottet. Samtidigt så vill jag ändå lägga till att för egen del så har jag lärt mig jättemycket nya frågor. Och det är också positivt i någon mening. Vi kommer få mer jobb också. Vi som jobbar med att förbättra miljön, att jobba ännu hårdare när sådana här typer av initiativ kommer. Jag var också förvånad över att man ville driva igenom det här utskottsinitiativet väldigt snabbt före sommaren. Och det var dock flera dåliga formuleringar som man i ett väldigt sent skede ändrade på i det ursprungliga utskottsinitiativet. Och det här ledde ju till att vi fick skjuta beredningen till efter sommaren. Och det ska jag också säga på sätt och vis var väldigt positivt för mig, för jag fick möjlighet att besöka småskaliga vattenkraftsproducenter som just har kulturhistoriskt värdefulla miljöer, men också väldigt värdefulla älvsträckor som är mycket värdefulla att bevara för den ekologiska statusen. Det här är inte en lätt avvägning mellan miljö- och vattenkraven som finns och de krav som finns för fortsatt elproduktion i små vattenkraftverk. Men för mig blev det väldigt tydligt att här finns det kompetens. Både hos producenterna själva men också hos vattenmyndigheten, hos länsstyrelserna, hos alla de aktörer som kommer göra de enskilda bedömningarna i varje enskilt fall. Och det är jag väldigt trygg med. Myndigheter, forskare och företrädare som vi i miljö- och jordbruksutskottet har träffat har varit oerhört tydliga med fakta. Och på vissa områden så skulle jag vilja säga att det här utskottsinitiativet byggs på alternativa fakta än på de fakta som vi ser har kommit fram. För 20 år sedan så kom EU:s vattendirektiv och 2004 så fattade vi beslut i riksdagen om att införa vattendirektivet. Om 6-7 år så ska faktiskt hela direktivet vara infört. Och man kan fråga sig, vad har vi gjort under de 20 åren som har varit? Alldeles för lite. Vi har mycket kort tid på oss att faktiskt klara av EU:s miljölagstiftning nu. Och då måste vi öka takten, inte
sätta krokben för den utveckling som vi har satt igång. Vatten är inte vilken vara som helst, utan ett arv som vi måste skydda, försvara och behandla. Och trycket på vattenresurserna i hela EU har ökat ständigt. Och jag vill säga att för svensk del så har vi varit ganska trygga med att vi har haft väldigt mycket vatten. Men nu de senaste åren med klimatförändringarna så ser vi ju en stor skillnad där vi också får långa perioder av torka och brist på vatten i många områden. Men vi har också mycket stora problem med miljöföroreningar. Fru talman, jag vill ta upp några exempel för att den biologiska mångfalden i sötvatten är allvarligt hotad. Globalt sett så har sötvattensarterna minskat med 80% sedan 1970 och en tredjedel av alla sötvattensfiskar i Sverige är rödlistade. Vi har haft lokala laxstammar i många vattendrag tidigare och idag återstår mindre än hälften av de här. Och vi har akut hotade arter, bland annat ålen. När vi i andra debatter här i riksdagens kammare har diskuterat ålens överlevnad så har Miljöpartiet alltid lyft fram att vi vill stoppa ålfisket. Då brukar vi få höra från Centerpartiet att nej, det är vattenkraften som är ett problem. Men idag kommer Centerpartiet med ett förslag där man inte vill vidta de åtgärder i älvar och vattendrag för att också kunna rädda ålen mot de skador som vattenkraften står för. Det här är falsk matematik för mig. Och jag tycker att Centerpartiet måste bestämma sig om man vill vara ett parti där man faktiskt uttryckligen vill utrota arter. Ja, fru talman, jag använde ett begrepp, alternativa fakta, som jag naturligtvis måste belägga i mitt anförande. Jag kan se att SGU, som är en av våra myndigheter som har ansvar för grundvattnet, faktiskt tar upp att när en grundvattenförekomst förorenas så tar det mycket lång tid innan vattnet återhämtar sig och kvaliteten förbättras. De pekar på att dricksvattenförsörjningen kan slås ut under decennier om en förorening inträffar. Ett av de förslag som Centerpartiet lyfter fram handlar om att man vill göra det enklare att förorena i jordbruksområden där det förekommer intensivt jordbruk. Men det är just i de jordbruksområden där vi har de största lantbrukarna. Där finns också de mest kraftfulla ekonomierna i lantbruket. Det är där åtgärderna skulle kunna vara som starkast för att skydda vårt vatten. Nu ser vi däremot att vi får större problem med utökade restsubstanser från bekämpningsmedel i vattenområden i våra jordbrukslandskap. En annan fråga handlar om kraftigt modifierade vattenförekomster. Där pekar SLU:s institution för akvatiska resurser, SLU Aqua, på att utskottsinitiativets text är för generaliserad. De menar att kraftigt modifierade vattenförekomster är vatten som fått väsentligt ändrad fysisk karaktär till följd av en mänsklig verksamhet med stor samhällsnytta. Alltså bör det här begreppet kraftigt modifierad vatten inte kunna tillämpas generellt på varken produktiva jordbruksområden eller miljöer med höga kulturvärden. Det skriver de i sitt underlag till miljö- och jordbruksutskottet. En bedömning av faktisk modifiering av vattenförekomsten måste vara en förutsättning, skriver de. De skriver också att kraftigt modifierade vattenbegreppet
är inte avsett som en möjlighet att undslippa att nå god ekologisk status. Så det är viktigt att det inte framstår som det i den text som vi har framför oss och ska ta beslut om här i riksdagen idag. Men tyvärr så är det precis det det gör. Fru talman, vi vet att Centerpartiet vill genomföra det här vattendirektivet för att de 5 åtgärdsprogram som vattenmyndigheterna nyligen har presenterat, de ska inte få fastställas i den form som är föreslaget. Därför att det innebär mångmiljardbelopp för bland annat jordbrukare och vattenkraftsägare. Men precis som min kollega från Liberalerna lyfter fram alldeles på ett förtjänstfullt sätt, så är det faktiskt så att här finns det ju också instrument från samhället att faktiskt vara med och bekosta de kostnader som det här innebär till en mycket, mycket hög utsträckning. Vi har vattenfonderna, men vi har också landsbygdsprogrammet som hjälper lantbruket att faktiskt åtgärda alla insatser som behövs för att vi ska få ett rent vatten i framtiden. Tack, fru talman. Jag ursäktar att jag dragit över tiden. Du drog över med mer än 50% av anmäld tid. Jag hörde inte något yrkande däremot. Jag yrkar på bifall på reservation nummer 1. Tack för det. Då går ordet för anförande härnäst till Betty Malmberg, Moderaterna. Varsågod. Fru talman, ja, när vi nu fortsätter debattera det svenska genomförandet av EU:s ramdirektiv för vatten, så vill jag nämna att vi har ett digert kunskapsinhämtande bakom oss. Och det också visar på den breda ansats som krävs för att förstå hur den här mångbottnat det här direktivet är. Och också hur många viktiga verksamheter som är direkt eller indirekt berörda av direktivet som så. Och den här kunskapsresan vi har gjort, det visar också på vikten av helhetssyn mellan utskott. Och det är en övning som vi har allt för sällan, vill jag hävda. De inspel vi har fått från olika myndigheter visar dessvärre också på att samsynen dem emellan brister. Och att en ökad politisk tydlighet efterlyses när det gäller hur vattenförvaltningen bör vara organiserad. Och det här är en fråga som tas upp i en utredning som dessvärre har legat på regeringens bord i mer än 2 år, eller snart 2 år. Och det är olyckligt, för den är som sagt efterfrågad. Genomförandet av vattendirektivet hittills visar också lite på den här svenska produktmentaliteten som i jämförelse med andra EU-länder inte utnyttjar eller använder de undantag som EU-rätten faktiskt ger. Självklart ska vi ha ambitiösa åtgärdsprogram för att kunna säkerställa en god vattenmiljö. Men det är också viktigt att vi väljer en ambitionsnivå som är bättre anpassad till våra förutsättningar vid genomförandet. Det här innebär inte att kvaliteten på svenskt vatten ska sänkas, men att åtgärder som gör störst nytta i relation till miljö och samhällsekonomi, det är vad som ska prioriteras. Och det här är ju faktiskt också något som lagen föreskriver, nämligen att åtgärdsprogrammens konsekvenser ska bedömas ur såväl ekonomiskt som miljömässigt hänseende. Men här finns ganska mycket att önska, och nu är det 4:e gången som åtgärdsprogram läggs fram. Men vad har vi lärt oss? Samtidigt ställer ju det här att vi ska träffa rätt. Det ställer ju stora krav på en lokal kännedom. Men det var en sak som framstod ganska klart i samband med våra hearings. Att lokala bedömningar förvisso hade ju varit önskvärda. Men det låter sig inte riktigt göras.
för man saknar data. Miljöövervakningen brister, data brister och även den regionala kompetensen nämndes från SMHI. Det här förvånar. Och vi moderater tycker ju att det här är någonting som borde vara ganska lätt att åtgärda och att man faktiskt samverkar och delar data. Men det är också viktigt för att öka tilliten och transparensen i bedömningarna att de här fakta kommer fram. För otvetydigt så är det att genomförandet av de här planerade åtgärdsprogrammen kostar. Det är också skäl till att några kommuner har begärt att regeringen ska pröva åtgärdsprogrammet. Och de påtalar att nuvarande förslag innebär stora kostnadsökningar i VA-systemen. Det handlar om vattenkraften, men också för lantbruket. Riksantikvarieämbetet, liksom kulturutskottet, de har också framhållit att för det här förslaget kommer få stora konsekvenser för kulturmiljöer där tusentals dammar ska anpassas till de nya miljökraven. Och de menar därför, i likhet med utskottsinitiativets punkt 2, att de här åtgärdsprogrammen måste ta hänsyn till alla nyttor. De ska göra tillgängliga undantag och tillämpa mindre stränga krav, till exempel då i miljöer som har höga kulturvärden, produktiva jordbruksområden och vattenförekomster, eller också då kraftverk som helt enkelt riskerar att avvecklas eller riskerar att inte kunna effektiviseras och få höja sin reglerkraft. Sett till jordbruket har vattenmyndigheterna uppskattat att kostnaderna för att ta hand om de här övergödningsåtgärderna kommer att uppgå till 3 600 miljoner kronor under den här perioden, nästkommande period. Och pengar kommer inte från himlen, utan en tredjedel av de här pengarna ska lantbruket bekosta på egen hand. Drygt en tredjedel, medan resterande då ska kunna täckas upp av ersättningssystem. Men det beror på hur mycket pengar som pumpas in i ersättningssystemen, och det beror ju också på liksom hur pass trovärdiga de här beräkningarna är. Det vet vi först i efterhand. Vi moderater tycker i alla fall att det är en alldeles för hög kostnad att belägga jordbruket med. Och vi befarar att det här kommer få stora konsekvenser för lantbruksföretagarna. Vi ser ju också att det här går ju stick i stäv med en livsmedelsstrategi som vi har varit överens om att anta. Där vi säger att vi ska ha ökad konkurrenskraft, ökad lönsamhet i jordbruket. Fru talman! I sammanhanget så måste vi också lyfta ett faktum som kom fram under de här hearings. Och det är att i Sverige så finns det inte ett enda jordbruksområde som klassas som kraftigt modifierat. Och det här innebär inte att det är alldeles bedrövligt, men det här handlar om att för att kunna friställa odlingsmark som vi idag nyttjar, så har man alltså behövt att dika ur på vissa ställen eller dränera. Alltså hälften av jordbruksmarken, menar Jordbruksverket, har krävt dränerande åtgärder. Detta är vad som det här handlar om. Och det här är också någonting som man i andra EU-länder faktiskt benyttar sig av. Men som sagt, i Sverige finns det inte någonstans. Det finns också en stor oro för att de här åtgärdsprogrammen kommer att slå hårt på den småskaliga vattenkraften. Maria Gardfjell hade varit på besök och har hög tro på deras möjligheter att hantera det här, och det får vi väl önska. Men det är klart att det här har betydelse för den lokala elproduktionen, inte minst kanske i södra Sverige där vi redan idag har brist på el. Och det är ju faktiskt så att trots de här tillkännagivanden som riksdagen har riktat till regeringen, Markus Selin hade en lång drapa om detta, så är det ju så att regeringen agerar ju inte. Och det är ju därför civilutskottet pekar på de här exemplen, att det finns alltså en hel del småskalig vattenkraft som till följd av hårda krav på miljöanpassningar, omprövningar och tillstånd kanske till och med fått stänga ner, och därför då går det här bortanför det tillskottsenergin som vi så väl behöver. Och det här är ju inte hållbart.
Under de senaste åren så har riksdagen tydligt framhållit för regeringen att när det gäller vattenförvaltning, då ska EU-rättens möjligheter till undantag och även då att man ska kunna förklara vissa vattentäkter som kraftigt modifierade och att det ska användas fullt ut. Men det framstår ju från de här hearings och inspel vi har fått att det här är någonting som regeringen och myndigheterna använder just på vattenkraft, men inte i några andra sammanhang. Och här behövs ett omtag. Intressant i det här sammanhanget är att man studerar också den metod som vattenmyndigheterna använder när de tittar på hur olika verksamheter måste minska sina utsläpp. För det de gör är att man sätter vattenförekomsten i ett visst område. Och så ser man, ja, här måste miljökvalitetsnormen säga si och så, vi måste reducera utsläppen X, Y och Z. Och så lämnar man ut det här procentuellt på de verksamheter som är berörda. Och det verkar väl bra så långt. Men när en verksamhet sen ska ansöka om tillstånd för man vill utöka sitt arbete eller sin verksamhet, då slår det till. För då visar det sig att man tar inga hänsyn till vad den här utövaren faktiskt har gjort för att redan minska sina utsläpp. Man tar heller inte hänsyn till hur det ser ut i omgivningen. Och det här har ju fått till konsekvens att till och med Naturvårdsverket i ett yttrande till Mark- och miljödomstolen säger, alltså det är Naturvårdsverket skriver, att den här modellen visar på att man tar ingen hänsyn till om det är tekniskt möjligt eller samhällsekonomiskt rimligt att uppnå de här reduktionsbetingen. Det här är underlag som vi alla har fått ta del av. Och den här typen av konsekvenstänk, det är ju faktiskt något som vi från riksdagen har efterlyst av regeringen att då få ner i sin beslutskedja och sin ansvarskedja, men som vi heller inte har fått se. Avslutningsvis, fru talman, så vill jag rikta ett stort tack till Centerpartiet som har väckt det här utskottsinitiativet. Moderaterna anser att det var välbehövligt och vi hoppas att det ska tydliggöra riksdagens syn på hur det vidare genomförandet av vattendirektiv ska åtgärdas och utvecklas. Tack. Tack för det. Och på anförandet har replik begärts av Markus Selin, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag har noterat att Moderaterna stödjer Centerpartiets utskottsinitiativ angående genomförandet av EU:s ramdirektiv för vatten. Då vattenförvaltningen är kritisk och tämligen komplicerad tänkte jag inledningsvis ställa några principiella frågor till Moderaterna. Fastslaget redan år 1970 av riksdagens konstitutionsutskott så är syftet med utskottsinitiativ i riksdagen att rätta till mindre saker i regeringens arbete eller att ha en mycket bred majoritet för att göra något som det finns tidsnöd kring. Inget, fru talman, inget av detta ryms i Centerpartiets utskottsinitiativ om vatten och spär på den rasande mängd av utskottsinitiativ som just nu sker i vår riksdag. Jag kan visserligen förstå att utskottsinitiativ kan vara kortsiktigt lockande för enskilda ledamöter och partier, men långsiktigt är det här dåligt, speciellt för partier som anser sig vara statsbärande. Vi bör ta tillfället i akt för eftertänksamhet. Så, mina frågor till Moderaterna är: hur tänker Moderaterna kring att flera frågor i detta utskottsinitiativ inte ens berör miljö- och jordbruksutskottets primära ansvarsområde? Vad tycker Moderaterna kring praxis att avvakta med att göra diverse utspel innan riksdagens utskott har fastställt vad vi vill och lyssna på varandra och tills att ärendet har justerats? Och hur tänker Moderaterna kring att verktyget med utskottsinitiativ nu vilt används i riksdagen som det inte var tänkt? Tack. Tack för det. Betty Malmberg, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Och tack, Markus Selin, för ditt engagemang i gamla statuter och förordningar. Nu är det ju någonting som Markus Selin glömde att nämna. Och det är ju faktiskt att utskottsinitiativ är också en demokratisk rättighet.
Den finns inskriven i riksdagsordningen 9 kapitlet 16 paragrafen. Det här är en möjlighet som vi ifrån riksdagen har att se andra verktyg eller att se möjligheter att också styra regeringens arbete. Det kan vi inte förneka någon. Och jag tycker det är positivt att det kommer fler utskottsinitiativ. Och det har inte haft att göra med direkt några lagändringar som har föreslagits som därmed skulle påverka beredningar. Utan det har varit mer en utpekande av riktningar i de utskottsinitiativ som är lagda. Men jag tycker och föreslår att vi faktiskt håller oss till det här förslaget på ramdirektiv. Nej förresten, fru talman, jag glömde en sak. Marcus Selin sa nämligen, ja, vad spelar det för roll? För det kommer förmodligen inte ge någon effekt alls. Och det är väl precis detta. För Marcus Selin ondgör sig över att det finns tillkännagivande sedan tidigare. Men faktum är att regeringen har inte levererat på dem. Och det är därför vi tar till det här verktyget att faktiskt göra någonting en gång till. Jag har ett litet fönster för att ändå kunna fråga. Det här med att under hearingen fick vi höra att man efterlyser politisk tydlighet i vattenförvaltningen och vem som har ansvar för vad. Det finns en utredning, den har legat på regeringens bord i 2 år. När kommer den? Tack för det. Marcus Selin, Socialdemokraterna, slutreplik. Varsågod. Tack, fru talman. Jag får väl ändå artigt då tacka för de här icke-svaren från Moderaterna. Jag önskar att vi kan hålla oss till praxis och arbetsordningar i riksdagen. Och som socialdemokrat vill jag se genomarbetade och avvägda förslag. Arbete för fler jobb, en rättvis klimatomställning som alla kan vara med på, hållbara vattendrag, smart energi och livsmedelsproduktion. Moderaterna stödjer Centerpartiets utskottsinitiativ. Moderaterna har dock valt att komplettera med tillägg i ett så kallat särskilt yttrande. I detta tillägg levererar Moderaterna avslutande rader med citat: "Det innebär inte att kvaliteten på svenskt vatten ska sänkas, men att åtgärder ska prioriteras till de områden där de gör störst nytta i relation till miljö och samhällsekonomi." För min del är här floskler. Samtidigt direkt motsägelsefullt. Av Sveriges 16 miljökvalitetsmål handlar hälften på ett eller annat sätt om vårt vatten. Vi har haft bred uppslutning här i Sveriges riksdag angående dessa mål. Fru talman, många arbeten såsom statliga och offentliga utredningar har i Sverige berört vatten, vattnets förvaltning och dess organisation, och arbete pågår just nu. Bland alla aktörer, skickliga myndigheter, regeringen med flera, vad är det för magiskt trollspö Moderaterna har? Fru talman, på 2 minuter borde Moderaterna kunna ge ett hyfsat svar kring detta. Vad är det som borde prioriteras enligt Moderaterna och samtidigt utan att sänka kvaliteten på svenskt vatten? Tack! Tack för det. Och slutreplik, Betty Malmberg, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Och tack, Marcus Selin. Faktum är att miljö- och jordbruksutskottet redan 2016 gjorde ett tillkännagivande där vi sa att vattendirektivet bör förenas med arbetstillfällen i hela landet, med konkurrenskraftigt jordbruk och med andra miljömål, samt att samhällsekonomiska kostnader förknippade med åtgärdsprogrammet bör analyseras. Detta står i betänkandet och det är ett faktum. Vi efterlyste, och då fanns inte jag där, men redan då så efterlyste miljö- och jordbruksutskottet att vi skulle göra mer utav samhällsekonomiska analyser. Och det här är ju någonting som faktiskt inte sker. När kommissionen talar om och slår ner på, eller snarare kritiserar till viss del en del utav regeringens eller utav Sveriges åtgärdsprogram, så visar det sig att man gör det därför att det saknas motiv.
Det saknas argument för varför man i något läge har gjort undantag från vissa miljökrav. Och det här är ju ett jätteproblem. Och det stora problemet som det ger, det är just att vi saknar uppföljning och utvärdering. Och det är ett instrument som vi alldeles för sällan använder oss av. Men det här visar ju också att när Naturvårdsverket till Miljödomstolen skriver att de krav som nu ligger på den här verksamheten, vilket handlade om ett vattenreningsverk, att de kraven inte går att förverkliga, då liksom raseras ju all tilltro till att vi ska leva upp till rent vatten. Alltså Naturvårdsverket säger att det inte finns ekonomiska analys, samhällsekonomiska eller miljömässiga analyser. Det är illa, tycker jag, Marcus Lee. Tack för det. Då var replikskiftet avslutat och ordet går till Staffan Eklöf, Sverigedemokraterna, framförande. Varsågod. Tack, fru talman. Jag börjar med att yrka bifall till utskottets förslag i betänkandet. Medborgare. Debatten handlar om EU:s vattendirektiv och införlivningen av dessa EU-bestämmelser i Sverige. Det handlar om vattenmiljö och vattenkvalitet. Konkret handlar det om ett utskottsinitiativ som Centerpartiets ledamöter i miljö- och jordbruksutskottet har rest. Med anledning av åtgärdsprogram framtagna av vattenmyndigheterna. Det är alltså en del i det praktiska införlivandet av EU-direktivets bestämmelser. Sverigedemokraterna välkomnar att Centerpartiet har lagt fram utskottsinitiativet och att det ska leda till att regeringen ska ompröva dessa åtgärdsprogram på ett sätt som gör att åtgärderna ska få bättre balans. Vi ställer oss bakom initiativet. Vi välkomnar också att initiativtagarna och utskottet har hörsammat Sverigedemokraternas önskan om att inkludera kulturarvsfrågorna i hanteringen och att höra Riksantikvarieämbetet. För även kulturarvet hotas av den nuvarande svenska tillämpningen av EU:s vattendirektiv. Det blev väldigt tydligt på föredragningarna. Men varför är vi negativa till åtgärdsprogrammen och så positiva till en omprövning? Jo, vattenmyndigheternas åtgärdsprogram är ensidiga och klarar inte av att tillräckligt beakta värden som står i konflikt med vattenkvaliteten. Därmed ser programmen ut att kunna få stora negativa konsekvenser för bland annat jordbruk, vattenkraft och kulturvärden. Och i förlängningen för landsbygden. En regeringsprövning som väger av mellan dessa värden är alltså av nöden tvungen. Och detta är ingen ny företeelse. Även vid den förra förvaltningscykeln för ett halvdussin år sedan så var vattenmyndigheternas åtgärdsprogram obalanserade och en regeringsprövning var nödvändig. Den gången var det Jordbruksverket som reste krav på en regeringsprövning. Denna prövning ändrade sedan utfallet på ett positivt sätt. Det var bra. Och när utskottet i juni och augusti i år hörde berörda myndigheter så bekräftades Sverigedemokraternas uppfattning att systemet för avgörande av åtgärder i Sverige under EU:s ramdirektiv för vatten inte fungerar väl för att göra just avvägningar, politiska avvägningar. Vi kan alltså inte bara skylla på myndigheterna. Och inte heller fungerar anpassningen av åtgärder för det enskilda fallet tillfredsställande. Och det har vi hört tidigare. Hela systemet bör alltså ändras. Det blir ju tokigt varenda gång. Sverige har alltså skapat ett system för införlivande av EU-direktivets regler som fungerar mycket dåligt för avvägningar. Och detta var en återkommande kritik från flera av de myndigheter som vi hade bjudit in till utskottet. Tänk om man skulle göra likadant hemma.
Om man till exempel ska göra så när man köper en bil. Kanske sitter man normalt sett då vid köksbordet och resonerar, vilken bil ska vi ha? Ska vi, ja, den ska hålla bra, den ska vara ganska snabb och stark. Krocksäker förstås, lastutrymmet, det får inte vara för litet. Den ska hålla bra och den ska gärna dra lite bränsle och inte rosta för fort. Och någorlunda rymlig och inte för dyr. Man gör en kompromiss mellan alla dessa parametrar. Man gör en avvägning och man gör det helt naturligt. Eller hur? Tänk om man skulle köpa bil på samma sätt som Sveriges vattenregler fungerar idag. Ja, vi ska ha en snabb bil. Allt annat får vi anpassa efterhand. Ja, men hur blir det då med familjen? Ja, men de får ta tåget. Det ryms bara en person i bilen. Hunden, ja, takboxen. Och den, bilen drar så mycket bensin så vi inte råd att köra den. Och bilen i inköp var så dyr så vi fick sälja huset och inte går att sova i bilen heller. Skämt åsido, vi får nog inse att vi får ta in lite grann köksbordsrealism i våra vattenregler. Och vi anser att en utredning och en rejäl genomgång behövs för Sveriges vattenregler och för mycket annan miljölagstiftning. För det är ju så viktigt att vi ser till att vi kan få fungerande avvägningar mellan olika värden. Det är helt centralt. Annars får vi oväntade effekter, som i exempel Cementa som är aktuellt nu. Och det finns en aspekt till i detta. Visst, det finns vissa vattenmiljöproblem i Sverige, men EU:s vattendirektiv är skapat främst mot bakgrund av de större problem som finns på det kontinentala Europa. Och trots det så har man just där använt sig av undantag som finns möjligheter till i direktivet, men inte i Sverige. Man har inte alls använt undantag som man gör med jordbruk och kultur och gör världen att göra. Och det här är ju rena rama snurren. Låt oss lyfta blicken. Vad lär vi oss av detta? Jo, vi ska inte alltid vara produktiv som överimplementerar EU-regler. Det är det första vi lär oss. Och det andra, det är att vi kanske inte behöver så många EU-direktiv. Ofta blir det bättre om reglerna anpassas till de mycket skilda förhållanden som råder i olika medlemsstater. Och mycket ofta skiljer sig förhållandena just i Sverige mycket från den genomsnittliga EU-medlemsstaten. Det ska man vara medveten om. Mot bakgrund av detta borde vi dra i handbromsen i EU-samarbetet. Aldrig har det funnits fler EU-direktiv och aldrig har EU haft så mycket makt över Sverige och andra medlemsstater. Och mer blir det hela tiden. Det är som ett självspelande piano. Jag har tidigare jobbat med EU-regler om jordbruksfrågor och de har ju varit bland de frågor som har harmoniserats mest tidigare. Och där har länge funnits likriktade regler som inte riktigt passar svenska förhållanden. Men likriktningen sprider sig till andra områden. Nu gör EU-kommissionen en jättekampanj där många initiativ tas med hänvisning till klimat och till miljö. Och som kommer att likrikta miljöarbetet. Eftersom klimat- och miljöpåverkan kan ske i snart sagt alla verksamheter så dras de verksamheterna in bakvägen in i EU:s detaljreglering. Vattendirektivet och dess införlivande är ett problem i sig som måste lösas. Men det kan alltså även tjäna som ett exempel som pekar på två andra övergripande problem. Det är den svenska överimplementeringen och att det finns för många EU-direktiv. Ta lärdom, dra i handbromsen i EU-samarbetet. Vi ska inte ha fler absurda situationer. Tack för det. På Staffan Eklövs anförande har Marcus Selin, Socialdemokraterna, begärt replik. Ordet går först till Marcus Selin. Varsågod. Tack, fru talman. Många gånger har jag hört Sverigedemokraterna ropa efter handbroms mot EU. Det är en annan debatt. Jag noterar att Sverigedemokraterna stödjer Centerpartiets utskottsinitiativ om genomförandet av EU:s ramdirektiv för vatten. Då vattenförvaltningen är kritisk och tämligen komplicerad tänkte jag inledningsvis inleda med principiella frågor. Redan år 1970 fastslog riksdagens konstitutionsutskott att syftet med utskottsinitiativ i riksdagen är att rätta till mindre saker i regeringens arbete eller att ha mycket bred majoritet för att göra något som är tidskritiskt.
Inget, fru talman, inget av detta ryms i Centerpartiets utskottsinitiativ om vatten och spär på denna rasande mängd utskottsinitiativ som just nu sker i vår riksdag. Jag kan förstå att utskottsinitiativ kan vara kortsiktigt fräsigt och fiffigt för enskilda ledamöter och partier, men långsiktigt så undergräver det här tilltron till riksdagens arbete. Så inledningsvis, fru talman, ett par principiella frågor till Sverigedemokraterna. Vad tänker Sverigedemokraterna om att flera frågor i utskottsinitiativet inte ens berör miljö- och jordbruksutskottets primära ansvarsområden? Och hur tänker Sverigedemokraterna kring att verktyget med utskottsinitiativ nu så fladdrigt används i riksdagen som det inte var tänkt? Tack! Tack för det, Staffan Eklöf, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman, och tack för frågan, Marcus Selin. Nu är det så att utgångspunkten är vattendirektivet. Regelverket där förutsätter att någon begär omprövning, och det är det som utskottsinitiativet går ut på. Det som krävs är att det ska bli en balanserad bedömning, att man ska ta hänsyn till alla undantag som möjligheter som finns, och att det ska bli lokala platsbedömningar. Det gör att flera viktiga principer i svensk lagstiftning vidmakthålls. Och jag tror att utskottsinitiativen snarare ska ses som ett kvitto på regeringens oförmåga. Det som krävs initiativ är det som saknas hos regeringen och det regeringen gör. Riksdagen är överordnad regeringen. Det är något som vi vet. Men jag undrar om regeringen vet det. För det finns flera exempel när Socialdemokraterna inte har insett detta. Man regerar gärna i minoritet. Man vill göra överenskommelser och dealar för att och frysa ut vissa partier för att sätta den demokratiska ordningen ur spel. För att konkret svara på en annan av Marcus Selins frågor som handlar om att flera utskott är inblandade i detta. Det är helt naturligt att i frågor så måste flera utskott vara inblandade. Det är för verkligheten ser ut så. Och det är ju därför man måste kunna göra avvägningar mellan olika värden. Och det är det som är kärnan i Centerpartiets initiativ. Och jag är faktiskt ganska less på de stuprör som finns i den här församlingen. Inte församlingen, förlåt. Utan i den här riksdagen. Att man inte kan få frågor att leva även i andra utskott så man får välbalanserade beslut. Jag välkomnar verkligen detta initiativ. Tack så mycket. Tack så mycket. Marcus Selin, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman, trots att det var ett tämligen otydligt svar. Jag har noterat att Sverigedemokraterna stödjer Centerpartiets utskottsinitiativ. Sverigedemokraternas syn på EU är nu väl dokumenterat. I Sverigedemokraternas budgetmotion däremot inför i år så ville Sverigedemokraterna kraftigt skära bort medel som på ett eller annat sätt värnar vårt vatten. Bland annat 170 miljoner kronor bort från Naturvårdsverket, bort med 500 miljoner kronor för åtgärder för värdefull natur, bort med miljoner till SMHI, bort med 800 miljoner kronor avsatt till skydd för värdefull natur. Samtidigt har Sverigedemokraterna valt att komplettera det här betänkandet med tillägg i ett så kallat särskilt yttrande på en knapp sida. Där de avslutande raderna i detta särskilda yttrande rymmer påstående som lyder, citat, vi anser därför att systemet för avgörande av åtgärder under EUs ramdirektiv för vatten bör revideras. Fru talman, om vi jämför Sverigedemokraternas viljeyttring med medlen i budget inför i år med viljan att revidera hela systemet för avgörande åtgärder under EUs ramvattendirektiv så undrar jag då vad Sverigedemokraterna har för ambitioner med Sveriges och EUs vatten överhuvudtaget. Av Sveriges 16 miljökvalitetsmål handlar hälften på ett eller annat sätt om vårt vatten. Dessa mål har vi, eller åtminstone haft, bred uppslutning bakom. Så, fru talman, stödjer Sverigedemokraterna överhuvudtaget dessa mål? Tack!
Tack för det. Staffan Eklöf, Sverigedemokraternas slutreplik. Varsågod. Tack, fru talman. Och tack, Marcus Selin. Vi stöder en förbättring av vattenkvalitet och vattenmiljö. Men det ska ske i balans med alla andra värden som är värda att bevara. Och det handlar om förutsättningar för jordbruk. Det handlar om vårt gemensamma kulturarv. Det handlar om elförsörjning, vattenkraft. Det handlar om landsbygdens förutsättningar i vid bemärkelse. Och nu blir det ju verkligen en liten omväg här i debatten som omvägen togs över budgeten. Men jag ska ändå kommentera det lite grann. Marcus Selin lyfter vissa budgetposter. Budgetposter i regeringen i budgeten, det är inte så många, som är väldigt breda. Så det går inte att dra en slutsats utifrån en budgetpost på det viset om ambitioner för vattenkvaliteten. Och i vilket fall som helst så är det ju då, för att prata om hur vi tänker i budget, så ser vi att nuvarande regering lägger massor av pengar på ineffektiva saker. Och vi har inga problem med att skära bort det som är ineffektivt och istället lägga egna förslag som är visserligen billigare, det blir mindre peng, men som i slutändan är mer effektiva än de förslag som regeringen lägger. Så vår budget kostar mindre men gör mer nytta för miljön. Tack. Tack för det. Då var replikskiftet avslutat och vi återgår till talarlistan. Nästa talare framförande är Rickard Nordin, Centerpartiet. Varsågod. Ursäkta. Prosit, fru talman. Ja, tack så mycket. Vattenmiljön och förbättrande av svenska vatten, ja, det är en oerhört viktig fråga. Säkerhet av dricks och grundvatten till medborgare och verksamheter, ja, den är vital. Det är viktigt ur såväl miljösynpunkt och biologisk mångfald som säkrande av liv och hälsa. Vattenresurserna, de är också viktiga för många verksamheter för att få vårt samhälle att fungera. Det är också därför det är så otroligt viktigt med väl avvägd lagstiftning. I samband med energiöverenskommelsen 2016 så enas därför Centerpartiet, Moderaterna, Kristdemokraterna, Socialdemokraterna och Miljöpartiet om en ny lagstiftning kring vattenkraft och vattenmiljö generellt. Det var faktiskt bara Vänsterpartiet som röstade emot det här i riksdagen. Men det gör det desto mer uppseendeväckande att nu när lagstiftningen och överenskommelsen ska levas upp till, ja, då är det inte bara Vänsterpartiet längre som motsätter sig detta. Även L och även regeringen själva står inte längre bakom intentionerna. Vi i Centerpartiet har länge sett att något behöver göras. Vi har haft flera samtal med regeringen. Jag har personligen diskuterat genomförandet av den här lagstiftningen med tre olika miljöministrar. Ingen av dem var intresserad av att leva upp till det vi hade beslutat om. Det är ytterst anmärkningsvärt och det fanns därför heller ingen annan lösning än att gå till riksdagen när vi vet att det brådskar. Därför att vattenmyndigheternas åtgärdsprogram ska beslutas om i december. Det finns inte tid att vänta. Här behöver någonting göras. Och det är därför vi la fram det här utskottsinitiativet. Och det är inget konstigt. Det har låtit i talarstolet som att det här handlar om att förstöra och försämra. Det här handlar bara om att leva upp till den lagstiftning vi redan har. Vi kräver inget annat. Vi kräver att regeringen lyssnar på sina myndigheter som har uttalat kritik. Vi kräver att man också har en lagstiftning som ligger i linje med den proposition om vattenmiljö och vattenkraft som vi har tagit. Om målen i livsmedelsstrategin. Att man säkerställer att vattenmyndigheterna tar hänsyn till alla nyttor som finns i vattenmiljön. Och att man också då tar hänsyn till kulturmiljöer, till jordbruk och till de vattenförekomster som inte kan hanteras på annat sätt än med undantag. Det står också i energiöverenskommelsen att vi ska se till att öka effekten i befintlig vattenkraft. Det är också något som behöver ta hänsyn till. Och självklart, när man sysslar med lagstiftning som påverkar och normsättning som påverkar enskilda verksamheter, så har man också en rätt att få sin sak prövad i sin enskilda sak, inte från skrivbordsbedömningar.
Det här är självklarheten för oss i Centerpartiet, men uppenbarligen inte för regeringen. Och när jag lyssnar på Maria Gardfjell som säger att vi pratar om alternativ fakta, det är under den här talarstolens värdighet att tala om det. Speciellt när utskottsinitiativet citerar exempelvis Havs- och vattenmyndigheten, den egna expertmyndigheten, som säger att vägledningar har inte följts. Man säger att klassningar av kraftigt modifierade vatten, KMV, och mindre stränga krav behövs för att inte slå ut ett stort antal verksamheter. Det är inte alternativ fakta. Det är dagens sanning. Man undersöker också samtidigt att sådana undantag och mindre stränga krav, ja, det innebär ju inte att ingenting ska göras. Det innebär att allt ska göras som är hanterbart och relevant för den enskilda verksamheten. Annars skulle ett mycket stort antal verksamheter slås ut. Och det är inte heller alternativ fakta att Jordbruksverket ser att behov att genomlysa klassningarna utav kraftigt modifierade vatten behövs. Det behövs för att över hälften av Sveriges jordbruksmark är beroende av markavvattningsanläggningar för att kunna brukas. Det är till och med osäkert hur mycket av det här som skulle påverkas. Man pratar om någonstans mellan 5 000 och 12 000 hektar enligt de modeller som finns. Det är betydande arealer som skulle påverkas. Hur det går ihop med målen om ökad produktion i livsmedelsstrategin och regeringens önskemål om minskade utsläpp från konsumtionen, ja, det finns det heller inga svar på. Sanningen är att vattenförvaltningen och vattenmyndigheterna, ja, de är ensidigt inriktade på att uppnå förbättringar i vattenmiljön. Och de brister i avvägning mot andra miljömål och andra viktiga samhällsmål. Det är det vi som riksdag uppmanar regeringen att ta hand om, att se till helheten. Det har ingen utav tidigare talare från regeringspartierna klarat av. Vi behöver nyttja länsstyrelsens hela bredd i det här arbetet. Alla kompetenser, inte bara de ensidiga. Men låt mig då ta några exempel på vad som skulle kunna bli effekten om vattenmyndigheternas åtgärdsprogram går igenom. Vi tar Uppsalas nya reningsverk. Här är Uppsala kommun och Naturvårdsverket helt överens om att bästa teknik används. Men en ökande befolkning leder ändå till ökade utsläpp, så att Naturvårdsverket bedömer att möjligheten att nå vattenkvalitetsnormen god ekologisk status äventyras. Det betyder i praktiken att antingen får man införa ett inflyttningsstopp till Uppsala, eller kanske möjligtvis någon form av ettbarnspolitik, eller så behöver andra verksamheter läggas ner eller åläggas förändringar inom det tillstånd som man redan har fått. Inget av det är vare sig rättssäkert eller rimligt. Vi har vattenmyndigheter som inte tar hänsyn till verkligheten och inte har brytt sig om att göra specifika bedömningar av vattendragen, utan utgår från schabloner och skrivbordsbedömningar. Vi har energiöverenskommelser som kom fram till en gräns för betydande negativ påverkan på vattenkraften. 2,3% eller 1,5 terawatt för hela Sverige. Det skrev Socialdemokraterna under på, det skrev Miljöpartiet under på och såklart också Moderater, Kristdemokrater och Centerpartister. De byggde ju på siffror från Naturvårdsverket och Energimyndigheten bland annat. De är inte bindade, men vi är politiskt eniga om att det är det som ska uppnås. Havs- och vattenmyndigheten har därefter fördelat de här 2,3% på huvudavrinningsområden och angett riktvärden. Och jag har en del synpunkter på de riktvärdena. Men det som vattenmyndigheten nu gör är att strunta i riktvärdena helt. Man tar inte hänsyn till dem, utan normerna som hittills beslutats, ja, men det ger produktionsförluster som är kanske 3 gånger högre än gränsen för den här påverkan. Ta exemplet Ljungan. Där var riktvärdet 0,5%. Och då pratar vi om många vattenkraftverk som är klass 1-klassade. Alltså de absolut viktigaste för den svenska energiförsörjningen. Myndigheterna, Havs- och vattenmyndigheterna, sa 0,5%. Vattenmyndigheterna säger 5%. Nu har de justerat några av delarna, men då har de justerat på ett sådant sätt att nyttan av åtgärderna är nästan obefintliga. Men kostnaderna är 80 gånger större. Det här är helt orimligt. Det här initiativet som vi tar upp idag, ja, det är inget konstigt. Vi kräver att regeringen lever upp till den egna lagstiftningen. Det är inte mycket begärt. Det är lagstiftning som vi tidigare har enats om. Och att använda undantag när det är motiverat, ja, men det är precis så EU-rätten ska nyttjas. Undantag görs under förutsättning att vissa villkor är uppfyllda, att man uppfyller regelverket.
Och EU-kommissionen granskar ju såklart det här också. Och då är det viktigt att följa rapporteringskrav och redovisningsmetoder. Och medlemsstaterna har möjlighet att definiera och motivera mindre stränga krav. När det exempelvis är tekniskt omöjligt att genomföra, som i fallet Uppsala. Eller orimligt dyra, som i fallet med mycket småskalig vattenkraft. Det är alltså helt i sin ordning och inskrivet i EU-direktivet att man ska göra på det här sättet. Och till de partier som har talat före mig och som vill avslå det här initiativet så har jag ett par frågor. Till Socialdemokraterna. I er reservation skriver ni och Miljöpartiet att den redan utbyggda vattenkraftens betydelse för energisystemet är fundamental. Ja, jag håller med. Men hur ser man då från Socialdemokraterna och regeringen på att vattenmyndighetens förslag går så otroligt långt utöver det som vi är överens om, så att konsekvenserna skulle bli oöverstigliga för det svenska energisystemet? De höga elpriser vi nu ser skulle i ett slag dramatiskt öka om du plockade bort ungefär 20% av den vattenkraft som levererar, eller som plockar bort 20% av elförsörjningen en kall vinterdag i södra Sverige. Och till Miljöpartiet. Ja, Maria Gardfjell är ju själv från Uppsala. Hur ser Miljöpartiet på det faktum att Uppsala inte kan växa med den nuvarande lagstiftningen om inte undantag tillämpas? Och Liberalerna, det parti som kallar sig Liberalerna som jag känner, värnar kulturen. Men när Riksantikvarieämbetet säger att vattenmyndighetens förslag är det största hotet mot kulturmiljön vi sett på mycket länge, ja då reagerar jag. Det finns inga undantag beslutade av kulturmiljöhänsyn. Varför reagerar inte Liberalerna? Och till Vänsterpartiet som inte har varit här och talat men ändå skriver en reservation. Så skriver man rapporten från FN:s klimatpanel IPCC liksom de senaste somras väderhändelser visar med all önskvärd tydlighet att extremväder i form av kraftigt regn, värmeböljor och torkor kommer bli allt vanligare. Ja, jag håller med. Och att då ha dammar i landskapet som bromsar upp vattnet, ja det skyddar mot översvämningar. Det stoppar en hel del av den övergödningsproblematik när sediment sjunker till botten. Vi bromsar upp vattnet så att grundvattennivåer kan öka. Vi undviker torrfåror och stora delar av året som skulle vara stora hot mot djurlivet. Och det skapar stabilitet i vattenförsörjningen. Alltså fler extrema väderhändelser, det är argument för att vi ska behålla dammar och nyttja de system och samhällsnytta som de medför. Hur kan man då vilja avslå det här initiativet? Alltså hela den här soppan det är ett typexempel på när myndigheter jobbar i stuprör och inte ser helheten. Och det är klart att det är svårt att göra i Sveriges riksdag också när vi också är uppdelade i stuprör. Någonstans måste man ta den diskussionen. Och var ska man ta den om inte i miljö- och jordbruksutskottet? Det behöver jobbas med vattenmiljön och åtgärder för biologisk mångfald, självklart. De åtgärder som görs måste däremot vara effektiva, motiverade och kostnadseffektiva. I dagsläget har olika myndigheter helt olika disparata bilder av verkligheten och verksamhetsutövare får inte sin sak prövad på ett lämpligt sätt. Det är inte värdigt en rättsstat som Sverige. Regeringen måste överpröva programmen. De måste säkerställa att alla får en rättvis och enskild prövning och de måste säkerställa att andra samhällsmål inte hotas. Det är självklarheter för oss i Centerpartiet, men uppenbarligen inte för regeringen, Vänsterpartiet och Liberalerna. Den här processen är ytterligare ett bevis på att regeringen behöver arbeta med tillståndsprocesser och myndighetsbeslut och myndighetskulturen på ett sätt som inte görs. När statens myndigheter talar med så disparata röster, ja då är det något som är fundamentalt fel. Vattenförvaltningen behöver ses över, myndighetskulturen måste bli mer serviceinriktad och Sverige måste sluta övertolka EU-lagstiftning. Jag är glad att en majoritet i Sveriges riksdag ändå har insett det här och ställt sig bakom Centerpartiets initiativ som både jag och de övriga yrkar bifall till. Vi kan inte offra vår jordbruksmark, vårt energisystem och vår samhällsutveckling genom att övertolka EU-lagstiftning och inte tillämpa den lagstiftning som 7 av 8 partier ställt sig bakom. Vi var överens om den när den klubbades. Låt oss då fullfölja den. Regeringen måste agera, även om de här kammaren i delar är ovilliga. Det handlar om stora delar av Sveriges framtid. Tack så mycket, fru talman. Tack för det. Jag vill påminna ledamoten om att han överskrider sin talartid med mer än 50%. Då går ordet till Kjell Arne Ottosson, Kristdemokraterna, för anförande. Varsågod.
Tack för det, fru talman. I Sverige finns det cirka 1900 småskaliga vattenkraftverk i drift. Dessa producerar 4,3 terawattimmar el per år, vilket motsvarar ungefär 860 000 hushålls elanvändning per år. De flesta vattenkraftverkar som är i drift finns i södra Sverige, där vi också noterar att effektbristen är som störst. För effekttillgången i södra Sverige är den småskaliga vattenkraften viktig. Den bidrar till nätstabilitet. Med en utrivning av många kraftverk kommer den av regeringen framtvingade och eskalerande elkrisen att bli än större. Det finns över 40 000 forssträckor i Sverige, varav cirka 5% idag används för utvinning av vattenkraft. De småskaliga vattenkraftverken har ett sammanlagt värde av 25 miljarder kronor och bidrar till cirka 4 000 arbetstillfällen. Det samhällsekonomiska värde av den årliga produktionen är 4-5 miljarder kronor utöver de kulturvärden som dessa anläggningar ger oss. I Sverige finns det cirka 300 arbetslivsmuseer nära vatten. Det är många hembygdsföreningar och små vattenkraftsanläggningar. Dessa är också viktiga som boendemiljö, för rekreation och för besöksnäring. För många av anläggningarna är placeringar precis inte ett vattendrag själva förutsättningen för verksamheten. Nu hotas många av de här anläggningarna. Det läggs orimliga krav på åtskilliga små aktörer som kanske driver en gammal kvarn eller en gammal industrimiljö från 1700-talet. Fru talman, den småskaliga vattenkraftens produktion ökar elexporten till eller minskar elimporten från våra grannländer och minskar därför deras kolkraftsproduktion. Eftersom klimatet inte känner några gränser innebär det en minskning av CO2-utsläpp motsvarande 7% av den svenska, en siffra som kan ökas till 14% vid den utbyggnad av befintliga kraftverk som faktiskt är möjlig. Eftersom klimatförändringarna är bland de största hoten mot den biologiska mångfalden och därmed mot en rik fauna och flora i vattenmiljön, borde man även här i det här ärendet klara att ha två tankar i huvudet samtidigt. Otaliga samhällen och städer har växt upp kring användningen av vattenkraften sedan den började att användas under medeltiden. Flera miljoner människor bor vid eller i närheten av de sjöar, dammar och vattendrag där vattennivån hölls uppe tack vare kraftverkens fördämningar. Utan dessa skulle vattenspeglarna försvinna, bryggor och båtar skulle hamna på torra land, dricksvattensförsörjningar skulle försvåras och översvämningar skulle bli svårare att hantera. Oräkneliga lantbruk, industrier, samhällen, byar och städer har använt den flödande kraften, först som mekanisk energi och nu som modern elenergi. Produktionen av el kan fördubblas utan att ändra vattenhushållningen. Och merparten av de småskaliga vattenkraftverken är så kallade strömkraftverk som inte hindrar naturliga variationer i vattenflödet. Fru talman, jag behöver inte gå längre hemifrån än 100 meter från mitt eget hem och den lilla gränsälven Långebäck som utgör riksgräns mot Norge. En älv som tidigare användes för timmerflottning och hade då bra stammar av fin bäcköring så länge dammarna fanns kvar. När dammarna revs ut i början på 90-talet ändras vattenföringen rejält och därmed var det bara en spillra kvar av den tidigare så kraftfulla öringstammen. Under torra somrar finns det knappt vatten kvar mot hur det såg ut tidigare. Man måste se helheten i dessa frågor, fru talman, och inte gå framåt med stora skygglappar som myndigheterna och regeringen till stor del gör idag. En sund balans mellan olika intressen där naturvärden har en plats ska givetvis eftersträvas. Det kan emellertid konstateras att det som kallas miljöperspektiv ibland har en för smal utblick. Utrivningar av dammar och borttagna vattenregleringar gjorda på basis av påstådda miljöskäl har i praktiken i flera exempel fått rakt motsatt effekt med torrläggning av delar av vattendrag och skador på djurliv som följd. Fru talman, äganderätten får ta allt större plats i den allmänna debatten och ofta handlar det numera om skogen. Men det finns flera delar i detta som även passar in här. Ska man få äga och därmed bruka det man äger? Eller ska alltid det allmänna få gå före det enskilda ägandet?
Enligt regeringspartierna så verkar svaret alltid vara att det allmänna ska gå först. Socialism i ett nötskal. Den enskilda ägaren gör sig icke besvär. Här handlar det också om småföretagande på landsbygden. Ska man kunna försörja sig på landsbygden måste man också kunna använda de resurser som finns där. Det blir återigen ett storstadsperspektiv i debatten. Ett annat bekymmer som många vittnar om i de här frågorna är myndighetsaktivism. En del har kommit upp i dagsljuset och därmed lett till förändringar. Men tyvärr finns det en del kvar att städa upp. Det finns ett tillkännagivande från den 18 april 2018 kring att, citat, utöka straffansvaret för tjänstefel, slutcitat. Eller på ren svenska, återinföra tjänstemannansvar. Riksdagen ansåg då att ett utökat straffansvar för tjänstefel i den offentliga förvaltningen skulle förbättra medborgarnas rättssäkerhet och öka förtroendet för den offentliga verksamheten. Här har vi inte sett någon leverans utan frågan har gömts i en utredning som egentligen handlar om något annat än den riktningen som beslutet pekar på. Som vi hörde här tidigare, den 22 april 2019 togs ett annat tillkännagivande i denna kammare som bland annat byggde på en motion från Kristdemokraterna om att regeringen ska värna den småskaliga vattenkraften genom minskat regelkrångel, respekt för äganderätten och effektiva miljöåtgärder till rimliga kostnader. Många som äger småskalig vattenkraft lever idag med en oro för miljöprövningsprocesser som kan leda till omfattande utrivningar om processen utformas fel. Tyvärr har vi inte sett leverans från regeringen i det här ärendet heller. Ägare vittnar om att lagändringarna hittills inte har fått avsedd effekt på myndigheternas hantering. Kommande prövningar i den så kallade nationella planen riskerar att slå ut många verk om prövningarna inte utformas med tydlig respekt för äganderätten. För verkens historiska värde och för den nytta som vattenkraften ger. Den småskaliga vattenkraften bidrar till en tryggare elförsörjning, inte minst i södra Sverige. Och det är ett bidrag som måste få fortsätta. Från Kristdemokraternas del så vill vi tacka Centerpartiet för utskottsinitiativet och vi ställer oss bakom initiativet och yrkar bifall till betänkande och avslag på reservationen. Sen vill vi kristdemokrater i vissa delar gå lite längre vad gäller bland annat myndighetsstruktur eller gällande att införa ett moratorium kring omprövningar och det av flera skäl. Men det får vi återkomma till senare. Jag vill avsluta med ett citat från en medlem i föreningen Vramsåns vänner, men det skulle kunna vara ifrån många ställen i Sverige. Vi hade en vattenspegel, nu har vi ett avloppsdike. Är det verkligen det vi eftersträver, fru talman? Tack. Tack för det. På Kjell-Arne Ottossons anförande har Markus Sahlin, Socialdemokraterna, och Maria Gardfjell, Miljöpartiet, begärt replik. Ordet går först till Markus Sahlin. Varsågod. Tack, fru talman. Jag har noterat att Kristdemokraterna stödjer Centerpartiets utskottsinitiativ om genomförandet av EU:s ramdirektiv för vatten. Då vattenförvaltningen är kritisk och tämligen komplicerad tänkte jag inledningsvis ställa några principfrågor till Kristdemokraterna. Fastslaget år 1970 av konstitutionsutskottet i Sveriges riksdag så är syftet med utskottsinitiativ att rätta till mindre saker i regeringens arbete eller att ha en mycket bred majoritet för att göra något som det finns tidsnöd kring. Inget, fru talman, inget ryms här i Centerpartiets utskottsinitiativ om vatten och spär på den rasande mängd utskottsinitiativ som just nu sker i Sveriges riksdag. Jag kan förstå utskottsinitiativ kan vara kortsiktigt lustfyllt för enskilda ledamöter eller partier, men det här borde lämna tid för eftertanke. Så mina frågor av principiell karaktär kopplat till vatten till Kristdemokraterna lyder: hur tänker Kristdemokraterna kring att flera frågor i detta utskottsinitiativ inte ens berör miljö- och jordbruksutskottets primära ansvarsområden? Vad tycker Kristdemokraterna kring praxis att avvakta med att göra diverse utspel kring utskottsinitiativ innan riksdagens utskott har hunnit hantera sakfrågan? Och hur tänker Kristdemokraterna kring att verktyget med utskottsinitiativ nu så vilt används i Sveriges riksdag som det inte var tänkt? Tack, fru talman. Tack för det, Kjell-Arne Ottosson, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack för det, fru talman.
Jag tackar Markus Selin för frågan, även om jag ju ändå måste börja konstatera att här har vi ett utskottsinitiativ som Centerpartiet har lagt. Markus Selin har använt sina repliker till att skälla på moderater, till att skälla på sverigedemokrater, till att skälla på kristdemokrater, men Centerpartiet som har lagt utskottsinitiativet, de går fria. Jag drar vissa slutsatser av det, vilket det är löv att tänka själv. Så till frågorna. Ja, det är ju en anledning att det här läggs precis så som Rickard Nordin själv sa i sitt inlägg, som Markus Selin inte tog replik på. Här har vi beslut som är tagna i Sveriges riksdag, som regeringen tidigare har stått bakom, som man inte fullföljer. Och när vi har tillkännagivande och beslut som man inte fullföljer, ja då måste vi ju göra någonting. För det här handlar om överlevnad för både näringsidkare, det handlar om kulturellt värde och historiskt värdefulla miljöer och så vidare som vi har hört. Det här är inte någon sorts leksaksvärld. Det här är faktiskt på riktigt. Och då måste vi ju agera när regeringen väljer att inte agera. För det är ju det man gör här, eller eventuellt agerar fel. Vi har beslut. Själv tog jag upp flera tillkännagivanden i mitt anförande som regeringen har valt att inte gå vidare med på det sätt som riksdagen har beslutat om. Varför väljer regeringen att inte gå vidare med detta? Och som vi hörde, det här är beslut som till delar regeringen själv har stått bakom tidigare. Varför gör man så, Markus Selin? Tack. Tack. Markus Selin, Socialdemokraterna, varsågod. Tack, fru talman. Kristdemokraterna nämner att man ska ha två tankar i huvudet samtidigt och nämner självt att det här skulle kunna vara någon slags leksaksvärld. Det noterar jag. Med två breda motioner till riksdagen inför det här året kring vatten och vår utgiftsfördelning så ville Kristdemokraterna bland annat kraftigt reducera åtgärder för havs- och vattenmiljön med 240 miljoner kronor. Kristdemokraterna motsatte sig samtidigt de införda fiskerestriktionerna för den akut utrotningshotade ålen. Denna ål som vi i detta utskottsinitiativ berört då det direkt finns kopplingar mellan vattenkraft och vandringsleder för ål. Kristdemokraterna ville skära bort 35 miljoner kronor för miljöövervakning och även exempelvis från miljöorganisationen Swedish Waterhouse. Kristdemokraterna ville ta bort mer än 1 miljard kronor av medlen, motsvarande 2/3 avsatta för värdefulla naturmiljöer och friluftsliv, vilket skulle ge en markant försämring för svensk fisketurism, friluftsliv och landets alla fritidsfiskare. Fru talman, när Kristdemokraterna ändå håller på och är i farten så ville Kristdemokraterna lägga ner hela Havs- och vattenmyndigheten. Så enkelt uttryckt, så här med två tankar i huvudet samtidigt och dylikt. Vad vill egentligen Kristdemokraterna med Sveriges vatten egentligen? Tack. Tack för det, Kjell-Arne Ottosson, Kristdemokraternas slutreplik. Tack för det, fru talman. Ja, vi vill ju ha en väl avvägd lagstiftning även när det gäller vatten. Och även när det gäller de andra delarna som Markus Selin nämnde. Det här med myndighetsstrukturen, det tog jag även upp i mitt anförande. Och det kommer vi att återkomma till. Sen så handlar det om prioritering. Och jag nämnde att Markus Selin här i sin replik nämnde alla som inte äger marken. Han nämnde däremot de som använder sig av marken. Men jag får påminna Markus Selin om, precis som jag även sa i mitt anförande, vi har en äganderätt och därmed en brukanderätt. Det nämnde inte Markus Selin alls när han påtalade detta med skydd av skog. Och det är en anledning till att vi drar ner där. Vi måste få en rättssäkerhet värd namnet när det gäller det svenska skydd av den svenska skogen. Och där är vi inte idag. Och om vi då tillsätter än mer pengar, ja, då kan regeringen frifräsa än mer för att ta skog ifrån vanliga skogsbrukare i hela Sverige. Och det Sverige, det vill inte vi ha. Vi vill ha en rättssäkerhet värd namnet. Det borde även Socialdemokraterna sträva efter. Tack. Tack för det. Då var replikskiftet avslutat. Och nästa replik går till Maria Gardfjell, Miljöpartiet. Varsågod.
Tack, fru talman. Jag har en lite allvarlig fråga till Kjell-Arne Ottosson. Jag tycker väldigt mycket om att debattera med Kjell-Arne. Det är flera sakfrågor som har kommit upp vid sidan av det här utskottsinitiativet som oroar mig väldigt mycket. Och en av de sakerna handlar om det som Kjell-Arne Ottosson tog upp i sitt anförande, att från Kristdemokraternas sida så vill man förbjuda personer som är anställda vid myndigheter att vara aktiva i miljöorganisationer och medlemmar i miljöorganisationer. En annan, och man kallar det för myndighetsaktivism. En annan fråga som också har varit uppe i anslutning just till det här utskottsinitiativet är att det också finns andra politiker som förespråkar sänkt stöd till miljöorganisationer som arbetar för till exempel att rädda våra älvar. Och det här oroar mig väldigt mycket, och jag skulle vilja fråga Kjell-Arne Ottosson hur han ser på det här, de här förslagen utifrån ett demokratiskt perspektiv. Är det här verkligen förenligt med grundlagen? Tack. Tack, Kjell-Arne Ottosson, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack för det, fru talman. Och tack, Maria Gardfjell, för frågan. Även här kan jag ju konstatera fakta vem Maria Gardfjell tar replik på och inte. Det är inte vi som har lagt utskottsinitiativet, det är Centerpartiet. Jag bara påminner om det. Sen får Maria Gardfjell ta replik på precis vem hon vill. Och det ska ske. Maria Gardfjell la in en fråga kring demokrati. Och självfallet kan vi inte förbjuda någon att vara med i organisationer. Vi har tidigare pratat på grundlagen. Det är ju faktiskt nedfällt i grundlag. Det kan vi inte. Däremot så är det kanske så att man, när man har sina jobb, ibland får intressekonflikter där det inte är lämpligt att arbeta på vissa ställen för att man har andra kopplingar. Man har jävsituationer. Så kan det vara. Men du kan inte av rent demokratiska skäl förbjuda någon. Det strider emot grundlagen. Sen när det gäller den här vågen av överklagande som vi ser i många delar, särskilt kring skogen, för att citera en i media här under sommaren, det kommer ju, oavsett var avverkningen är, så är det lika säkert som amen i kyrkan att det kommer en överklagan från Ölands södra udde. Och tyvärr ser vi så att det kommer överklagningar ifrån organisationer, personer som inte alls lever och verkar där som det hela ska ske. Utan man har gjort det, man gör det som ett mönster, överklagar och överklagar oavsett. Det är ju så att det här gäller ju något som människor äger, och då gäller det ju även, borde det då gälla de som bor runt det området som på något vis kanske blir berörda av det här. Men det är inte de som överklagar. För där vet man hur det här fungerar. Utan det är organisationer som till stor del tyvärr lägger käppar i hjulet för att livet på den svenska landsbygden ska fungera. Tack. Tack, Maria Gardfjell, Miljöpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Jag tror att om Kjell-Arne Ottosson hade varit och besökt organisationen BirdLife så hade han vetat att de inte har sitt säte på Ölands södra udde utan mitt på Öland. Men jag vill gå vidare med, jag tycker att det är väldigt oroväckande att Kristdemokraterna driver på kring att enskilda tjänstemän som arbetar i myndigheter inte ska få organisera sig i vanliga organisationer. Jag tycker att det är ett stort demokratiskt problem. Men jag vill också lyfta upp den här frågan kring vattenkraften, och anledningen varför jag tar replik på Kjell-Arne Ottosson är faktiskt det han sa i talarstolen. Vi har 2100 vattenkraftverk i Sverige. 210 av dem är storskaliga ungefär. 80% av våra vattendrag är utbyggda. Och vattenfall och forsar är ju numera sällsynta. Det är väldigt få, en liten del av vattenkraften som är miljöanpassad. Och det är också en väldigt stor andel av de små vattenkraftverken som inte ger någon elproduktion. Och den energiöverenskommelse som finns mellan ett flertal av riksdagens partier, den säger ju att just de små vattenkraftverken som inte ger någon elproduktion men som har ett stor påverkan på livsbetingelser för växter och djur,
ska då, där ska man restaurera naturmiljöerna. Men nu framkommer det ju av Kjell-Arne Ottossons anförande här att han vill gå längre än vad Centerpartiet vill och sätta ett moratorium på och förbjuda helt enkelt möjligheterna att miljöanpassa de vattendrag som är delvis förstörda på grund av småskalig vattenkraft. Är KD emot energiöverenskommelsen nu? Tack för det. Kjell-Arne Ottosson, Kristdemokraternas slutreplik. Varsågod. Tack för det, fru talman. För det första så får jag rätta Maria Gardfjell. Jag nämnde inte BirdLife och det jag nämnde var ett citat, så det var inte mina egna ord. När det gäller det här med enskilda tjänstemän så tycker jag att jag var ganska tydlig i mitt föregående svar. Nej, vi ska inte och vi kan inte förbjuda det, för det är inte förenligt med lagen. Så enkelt är det. Men när det uppstår jävsituationer, då är frågan hur man ska hantera det. Sen så är det ju, det här handlar inte bara om elproduktion. Som vi har hört tidigare, det handlar om så väldigt mycket mer. Det är stora delar som det här berör. Och därmed måste vi klara att ha flera tankar i huvudet samtidigt. Men och när det gäller vattenkraften, som jag nämnde i mitt anförande, så är ju den småskaliga vattenkraften viktig i södra Sverige. Det är här vi har effektbristen. Det är här vi skulle behöva än mer. Vi har nästan, om jag inte minns fel, lika många kraftverk som inte är igång, som skulle kunna användas. Vi skulle behöva det idag. Vi behöver all ström vi kan få. Och Maria Gardfjell nämnde tidigare IPCC-rapporten. Den var väldigt tydlig med i sina scenarier att vi måste använda allt vi kan få. Och där ingår även kärnkraften. Men den vill Maria Gardfjell aldrig nämna, även om man är med i IPCCs rapport. Tack. Tack för det. Då var även det replikskiftet avslutat. Och det finns inga fler anmälda talare. Debatten med anledning av miljö- och jordbruksutskottets betänkande 5, genomförandet av EU:s ramdirektiv för vatten, därmed avslutat.